ska här ta och titta på programmet Easy Producer, där man via det här programmet kan skapa en digital talbok utifrån ett dokument man skapat själv eller kanske skannat in det. Som ni ser här så finns ju delar av programmet inlagt i snabbåtkomstfältet. Men om jag nu vill åt andra funktioner i det här programmet så klickar jag på Easy Producer här. Och får då fram de här knapparna. Och det jag tänkte vi skulle starta med att titta på, det är inställningar. Och den första fliken under inställningar, där bestämmer man hur texten kommer att presenteras i den här digitala talboken. För med det här programmet så kan man alltså göra en talbok med både text och ljud. Och då har man hur markeringen ska göras, om den ska göras på ord, mening eller stycke. Just det här första valet kan ju vara bra just om man vill använda den här digitala talboken för lästräning, så är det ju bra att ha ordmarkering. Vill man läsa ett längre dokument och kanske inte behov av lästräning, då kan det vara mening att markera just mening. Stycke däremot kanske inte är någon större nytta med om man vill ha markeringen, eftersom det blir rätt stor textmängd då som markeras. Sen kan man välja färg på markering. Jag har valt här att ha en bakgrund som är gul och själva texten blå. Går vi till ljudfliken här, så ska man då välja rösten där man ska skapa med. Jag har valt Karl här. Man kan justera volymen och hastigheten. Och om man nu har skapat egna lexikon, så kan man då välja vilket lexikon det ska vara som används. Alltså vilken lexikon talsyntesen använder. Det förutsätter ju att man har gjort ett eget lexikon och alltså justerat uttalet på vissa ord och så vidare. Vi tar DTB, som står för Digital Talking Book. Och det är alltså hur själva slutresultatet blir, eller hur talboken blir. Och då kan man välja var den här digitala talboken kommer att sparas. Man kan också välja stilmallar. Alltså det är förutbestämda mallar hur texten och utseendet på den här texten kommer att presenteras. Jag har valt en stilmall med bland annat stor teckenstorlek. Men om ni rullar här så finns det då olika varianter att välja på. Man kan också skapa en digital talbok utan ljud. Låter lite märkligt egentligen, en talbok utan ljud. Men det är just det här att man har gjort ordning boken eller texten för att kunna navigera i DAISY-format. Alltså hoppa mellan olika rubriker och så vidare. Och då är den ju förberedd för olika hjälpmedelsprogram som skärmläsare och talsyntes. Man kan med kortkommandon hoppa i den här boken. Det kan vara ett sätt att strukturera upp ett dokument. Men det vanligaste är ju att man ändå inkluderar ljudet i talboken. Sen kan man välja kvalitet på ljudet. Och då finns det olika kvalitet, låg, normal och hög.
Ju högre kvalitet man använder, desto större storlek tar ju den här talboken. Och normal brukar fungera bra för de flesta. Sen kan man också då ställa in när talsyntesen ska göra en liten paus. Och jag har valt att den ska göra en paus efter skiljetecken. Då kan jag ställa in hur lång pausen ska vara. Och sen slutliga valet här nere är att välja att starta Easy Reader när digitala talboken är skapad. Och Easy Reader är ju ett läsprogram för PC där man kan läsa Daisy-böcker eller talböcker. Andra program just för PC är ju Amis, som alla känner till, eller nästan alla känner till säkert. Går att ladda ner ett gratisprogram från MTM. Easy Reader är ju ett betalprogram. Tror jag kostar cirka 400 kronor. Men har man då köpt Easy Producer så är det inbakat i det här programmet och man får med det på köpet så att säga. Vi klickar OK här. När man gjort de här inställningarna i programmet Easy Producer så är det dags då att skapa dokumentet. Antingen som jag sa tidigare att man skriver dokumentet själv. Det kan vara ett färdigt dokument som man har sparat ner i datorn eller ett dokument eller en broschyr man har i svartskrift och som man då kan scanna in exempelvis via Adobe Find Reader. Jag tänkte göra att hämta det här dokumentet ifrån Legimus. Och eftersom vi har pratat lite om skärmläsare och så vidare så finns det ett litet avsnitt kring skärmläsare och att ladda ner till från Legimus med skärmläsare. Och eftersom vi har pratat om JAWS så finns det då en länk här med en beskrivning för JAWS, och som ni märker så finns det då också en för Supernova som vi nämnde lite tidigare också. Här får vi fram den här texten kring JAWS och vad man behöver och hur man ska göra. Jag väljer att kopiera den här texten, markera den och kopiera. Och sedan att klistra in den i ett Word-dokument. Och då väljer jag att klistra in som special och sedan som oformaterad text. Och då ser det ut så här. Det blir alltså inte några formateringar ifrån webben. Men den är ju inte annorlunda ifrån webben i sig. Som ni märkte där på webbsidan så finns det ju inga rubriker eller underrubriker i det här dokumentet. Och just det här med rubriker på olika nivåer, alltså rubriknivå 1, rubriknivå 2 och så vidare. De är jätteviktiga just när man gör en digital talbok med text. För det är utifrån de här rubriknivåerna man kan navigera i dokumentet. Alltså ungefär som man gör i JAWS på en webbsida, hoppar mellan de olika rubrikerna och olika ställena på webben, så kan man då hoppa i det här dokumentet eller digitala talboken. Så här behöver jag ju justera exempelvis ordet JAWS här. Markerar jag. Går sedan till start.
har här då rubriknivå 1. Det kan vara lämpligt att sätta på ordet JAWS. Och gör det då till rubriknivå. Och bläddra ner det här. Och kan ta det här stycket. Kan ju vara lämpligt att sätta en nivå på också. Går till start och väljer rubriknivå 1 på den med. Och sedan kan jag jobba vidare med dokumentet, men bara genom de här två stegen att göra verkligen de här orden inte bara i fet stil och större teckenstorlek utan verkligen göra dem till rubriker, så kan jag hoppa mellan rubriken JAWS och ner till följande krävs för att alla funktioner och alternativ ska fungera på Legimus. Och när jag då har arbetat klart med dokumentet och gjort de här rubriknivåerna så är det klart och navigeringen blir mycket enklare. Som ni märker här då så har jag gjort rubriknivå 1 här och de här olika stegen, olika kommandona här har jag gjort i rubriknivå 3. Och lite beroende på hur dokumentet ser ut naturligtvis då och hur man vill att man ska kunna navigera i dokumentet, så gör man i rubriknivå 1, 2 som är en underrubrik till nivå 1 och sedan 3 då. Jag tycker jag är ganska nöjd med det. Så att jag går till Easy Producer här igen och väljer att spara det här dokumentet som en digital talbok. Och då har jag redan sparat en gång. Men jag väljer att skriva över det jag har sparat och väljer den här varianten. Då tar det ett tag. Och sen så kommer då Easy Producer att producera den här boken ihop med ljudet. Och när den då är klar med detta så kommer den att öppna det här läsprogrammet Easy Reader. Och här ute i vänsterkanten ser man då vilken struktur jag har i talboken och vilka val jag har att välja på. Och här ser vi till exempel att jag har gjort nivå 1 på de här rubrikerna. Nivå 2 och de här kortkommandorna har jag gjort som nivå 3 och så vidare ner i dokumentet. Vill jag ha det uppläst så klickar jag på spelknappen här. JAWS. Här är en instruktion för hur du kan ladda ner böcker i Legimus med JAWS. Manualen är skriven av Håkan Andersson, attorney utvecklare. Skulle jag nu inte vara nöjd med den här till exempel hastigheten, så har jag ju möjlighet att göra lite justeringar i själva läsprogrammet här. Men det kan ju vara att jag vill ha själva digitala talboken med en högre hastighet exempelvis. Då har jag ju möjlighet att gå tillbaka till Word-dokumentet här och sedan under Easy Producer och inställningar justera hastigheten på talsyntesen här och sen
skapa eller spara DTB:n igen. Och då väljer jag att skriva över den gamla och så får jag en ny. Och det kan också vara att jag vill ha en helt annan stil och så vidare. Så man kan göra om detta hur många gånger som helst.